Det är det fjärde området i Sverige som nu klassas som biosfärområde. Det är kust- och skärgårdsområdet utanför Karlshamn, Ronneby och Karlskrona som utgör Blekinge arkipelag. I och med att området nu finns på FN-organet UNESCOs lista så öppnas också nya möjligheter för bevarande och utveckling. Det handlar om att utveckla naturen, kulturen och företagandet i den här delen av Blekinge. Vädret var inledningsvis ganska bistert när den officiella invigningen skulle ske lördagen den 2 juli. Men trots det var det knökfullt på båten till Kärrö där den här ceremonin skulle äga rum. Här fanns både politiker, tjänstemän och entreprenörer som redan nu är verksamma i det här området. Bland annat var två tidigare landshövdingar på plats som båda arbetat hårt för att det här skulle bli verklighet. Jag är oerhört glad att jag får vara med här idag på den här formella invigningen. Det är en lång process. Det är många instanser som ska besluta om man får tillåtelse att bilda ett biosfärområde. Och jag tror verkligen att det här är någonting för Blekinges framtid. Ja, det är nu jobbet börjar, att man verkligen fyller med innehåll. Och det som jag tycker är viktigt är att man kan visa att man kan använda naturen och kulturen i Blekinge för att människor ska kunna bo och leva i skärgården och försörja sig här. Så att det inte bara blir någonting exotiskt som man åker och tittar på, utan det verkligen blir en levande del av Blekinge. Det fanns skeptiker och kanske är det fortfarande några som tvivlar på att Blekinge arkipelag blir något annat än ytterligare en organisation som spär på byråkratin och gör livet svårare för skärgårdsborna. Men tanken är att det ska bli precis tvärtom. Det är ju ett UNESCO, alltså United Nations begrepp, så biosfärområdet finns i hela världen. Jag ser det som en möjlighet att lära av varandra. Det finns 180-190 biosfärområden och alla jobbar på olika sätt, har olika förutsättningar och alla kan lära av varandra. Så jag ser detta som ett nytt tänk. Dessutom är kommunerna tre stycken istället för att det är en kommun. Så det är ett sätt att kunna samarbeta över gränserna. Det ser bara möjligheter. Jag funderar på mycket, om jag då tittar på som företagare, det är ju där jag ser hur kan vi bruka naturen för att faktiskt använda den. Därför att idag så har vi en skärgård som till stor del är avfolkad. Hur kan vi få ut mer folk i skärgården och börja nyttja och dra nytta av skärgården men inte skada den? Det här balansgången kommer in och som biosfären blir ett nytt sätt att tänka. Tillsammans så firar vi nu att vi inviger Blekinge arkipelag. Meningen är nu att Blekinge arkipelag ska bli det smörjmedel som behövs för att underlätta utvecklingen och bevarandet av skärgården i Blekinge. Det som är värt att bevara ska skyddas och det som går att utveckla ska få möjlighet till det. Kärrö är ett lysande exempel på lyckosamt företagande i skärgården och nu hoppas man på fler. Ja, jag tror att besöksnäringen är en sån verksamhet som kommer till att sysselsätta fler och fler människor. Och här har vi en potential där vi i Blekinge inte har kunnat ta tillvara på den riktigt eftersom vi har varit ett militärt skyddsområde under många, många decennier. Du ser bara fördelarna med detta? Ja, jag tycker det är jätteroligt. Alltså det här är ju ett spännande projekt för att det sätter inte bara skärgården i fokus utan också faktiskt hela Blekinge. Som ligger mitt i Östersjön, ligger väldigt strategiskt och centralt och jag tror att det samarbete man kommer att göra nu, det är liksom inte uppåt landet utan det är neråt på andra sidan Östersjön. Där tror jag det mesta kommer att hända. Nu återstår det för människorna själva som lever och verkar i de tre kustkommunerna att skapa ett område som lever upp till de höga förväntningarna. Förutsättningarna för det är mycket goda, menar man. Jag tycker framförallt att alla som har arbetat med det här i Blekinge har visat att man tar till sig detta på ett väldigt starkt sätt. Man har jobbat med en samverkansplan med väldigt starka målsättningar om hur vi ska bevara de höga naturvärdena både i ekhagar men också ute i vårt hav. Och man har också väldigt många tydliga strategier för hur vi ska arbeta med hållbart jordbruk, hållbart fiske, att stimulera hållbar turism och mycket annat.